Hej, jag heter Ingrid och är lärling som färskvarehandlare. När du jobbar som en färskvarehandlare lär du mycket om råvaran och hur man utnyttjar den på bäst möjliga måte. Vi jobbar med kundebehandling som ger oss innehållsrika arbetsdagar och varierande vardag. Jobben min passer bra for dem som er interessert i mat, og som også liker å jobbe med kunder, og etter sesong, og variasjonen det gir i hverdagen. Derfor er ferskvarehandler det perfekte yrket for meg.